God dagens folk. Det är en ny drinkvideo här idag. Vi befinner oss just nu i hjärtat av Södermalm på La Cucaracha. Idag kommer vi blanda lite nya groggar. Vi kommer göra lite svårare för att grabb nummer ett och grabb nummer två här, de har ändå varit med i, fan det är fem säsonger skulle jag vilja säga. Säsonger? Ja. Inte avsnitt? Nej, men det blir ju en säsong då. Det är... Dock så är vi bara två som tävlar idag. Linus, han misskötte sig så jag var tvungen att säga upp han. Det är därför han inte är. Det är därför han inte är här. Lite tråkigt. Vi saknar dig dock, Linus. Jag la upp så att folk fick ansöka. Så jag har haft lite mailkonversation. Och jag har hittat en representant då, från Göteborg. That's Anton! That's me guys, that's me guys. Ja, Anton är då på provanställning här från Göteborg. Så jag skulle väl säga att du representerar Göteborg idag. Ja, för så har du ju två Stockholm. Jag ser ju bror. Avenyn, vi är kända för att klassa ut de här jävla nollbussarna. Nej. Okej, Linus inte här, vi har Anton istället. Vi är på Södermalm, i hjärtat av Söder. Vi är på La Cucaracha, en väldigt fin, trevlig restaurang. Och även bar och sen blir det ju lite klubbkänsla också på kvällen där på helgerna. Och jag måste bara säga stort tack, alltså stort tack för all likes, views, allt möjligt på de senaste avsnitten. Det har varit helt galet. Jag tror det aldrig blivit förfrågat så mycket om när kommer nästa drinkvideo som typ senaste månader eller senaste halvåret. Så det är helt sjukt. Så stort tack för det. Och ni får jättegärna kommentera i kommentarsfältet någon typ av vad borde vi köra nästa gång kanske. Slisk edition. Nu är vi på Söder. Kasper, vad ska vi göra då? Nu kommer jag lite cocktails. Jag har försökt att klura ut lite vad man dricker egentligen på Södermalm. Så jag har lite i baktanken här. Men om jag ska vara helt ärlig grabbar, vi är dock på Söder. Om jag tar en titt på oss alla här så tycker jag inte att vi är rätt klädda. Så vi ska faktiskt ta och chilla iväg lite snabbt. Jag har en ganska schysst butik vi ska gå och hoppa lite i. Ja, det är fan. Jag bjuder. Ja, grabbar, som sagt, vi är på Söder nu. Och som jag sa innan, våra kläder, det håller ju inte standarden. Så jag tänker att vi slutar för en second hand butik just nu. Jag tänker att vi går in och hoppar och byter om lite. Till Söder style. Ja, men jag tänker att vi ska väl kunna passa in här. Vi måste ändå kunna se ut som en nyckel, så att säga. En riktig Söder key. Ja. Så jag tycker att vi får gå in och hoppa lite. Kör vi. Uff, den här var ju riktigt. Den här, kolla här. Var inte den här riktigt nice? Jävlar! Jag tänker ju typ den här. Jag har gått runt hela butiken nu. Jag tycker att det är svårt att vara med. Hur handlar folk på så här sätt? Det är ju skitsvårt. Ja, jag fick ändå jävligt mycket kläder för det. Tack så mycket, hörni. Ja, sådär då. Då är det klart. Nu är bara in tillbaka till barn och så bara börja blanda. Nu har vi ändå outfitsen så känner jag ändå att vi är redo nu. Nu går vi hem till Söder. Hem till våra systrar och bröder. Vi låg över en stund i norra Hagalund. Men nu går vi hem till Söder. Vi går för vi har inga pengar. Hem till våra kuddar och sängar. Klockan är åtta och natten är borta. Nu går vi hem till Söder. Då är vi här. Ja, grabbar, nu har vi bytt om och klara. Nu ska vi ändå se att vi passar att vara just på Söder. Jag känner mig bekväm. Jag känner mig bra. Bor man en fuling liksom. Bor man en fuling. Jag känner mig hemma. Då ska vi faktiskt börja dra igång det här kalaset. Ja, härligt. Men vi har ju någon ny variant. Jag har faktiskt det här glaset så att varje runda så kommer någon få hälla ner någonting men man kommer inte få se vad det är. Så Samuel kommer få hälla ner något och sen så kommer Das få göra det och Cornelis men de kommer inte veta vad de andra häller ner för något. Varje runda vi varje kör. Runda. Och förloraren kommer få dricka upp den där häxblandningen. Hela jävla kammaren. Hela kammaren. Det påminner mig om något drickspel. Det finns ju någonting. Ja. Det heter... Ring of Fire. Ring of Fire, exakt. Efter den leken så är man ju riktigt King Kong. Ja, men det är bra. Då har man ändå någonting att kämpa med. Och vi kommer få göra vår egna drink i slutet också idag. Exakt, men jag skulle väl säga att efter att ha druckit upp den här, då är du redo för Lollapalooza liksom. Aha, då är det ja. Ändå en liter här uppe så att man kan kliva upp till. Ja, en liter sprit. Men vadå? Vi säger väl välkomna till en ny video. Glöm inte att tumma upp det här och prenumerera på kanalen i nya mot 400k och skriv vad vi ska göra nästa gång. Så kör vi igång det här kalaset då. Gör det. Let's go! Okej, som vi sa då, grabbarna, de ska ju få dricka upp lite. Så jag tänker faktiskt ta lite apelsinblomvatten. Egentligen så ska man bara ha några droppar av det här. Men det där kommer nog... Ja, satan. Det där kommer kännas kan jag säga. Men första drinken då. En Moskol Mule faktiskt.
fyller upp den här med is. Och sen så kör vi en 4 vodka. Vi kör fortfarande de här limejuicerna. Vi jobbar fortfarande med budget. Så finns det inte så mycket att göra åt det. Så där behöver vi 2 centiliter bara. Och så behöver vi ginger beer. Bara för att toppa upp den här lite så tar vi en lime. Och som lite garnityr. Sådär ja. Kastar bara rakt in. Moskulmur mina damer och herrar. Satan vad gott. Ja, yeah, that's. Första drinken då, en Moskomjul. Jag tänker att vi börjar lite enkelt så får vi se vad Göteborg har representerat. Det du kommer behöva använda dig av, det är vodka, limejuice, lite ginger beer och en limeklyfta. Jag vill redan påpeka någonting. Mm? Då jag är ganska rutinerad inom nattklubbsbranschen. Inom nattklubbsbranschen. Ska den serveras så här? Man ska servera så här, exakt. Så här kommer den se ut. Nej, hur ska den serveras i en kopparmugg. En kopparmugg? Ja. Vi har inga kopparmuggar här. Så må det vara, men... Vi jobbar på budget här, ja. Ja, just det. Ah, okay. Men så man får ett litet fint rocksglas istället. Ja. Annars, ja, du ska ju ha en kopparmugg. Jag tänker att jag tar en. Ta en sip. Okej. Okay. Då kör vi igång. Kör! Jag sätter dem på bara och gör så här, när jag är ute på klubben. Det är inga mått där, för fan. Jo, då har du precis på vänsterkanten där. Fan, är det som försiggår? Du gillar spelet Fruit Ninjas, eller vad heter det? Alldeles hög score på Fruit Ninja back in the days faktiskt. Och denna lägger vi där för att chilla lite. Då representerar jag min Muscle Mew. Hur tyckte du att det gick då? Ordningen... Alltså det är många år sedan jag stod i baren så att... Förutom att allt var helt fel där. Jo, nej men... Du skulle inte skaka. Nej, men du vet... Det handlar om känsla, gubben. Det handlar ändå... Jag vet att man inte ska skaka den här, men vet du vad? Jag älskar att skaka. Då vet vi att i Göteborg så älskar de att skaka på rumpan. Nu ska vi smaka den här, ja. Den är inte dålig. Du var ändå bra med måtten. Du gjorde ju perfekt mått faktiskt. Du gjorde ju en 4. Det var det jag också gjorde. Ja, känner jag. Dock var det bara, men det var fel moment du gjorde liksom. Men alltså annars så, den är väl godkänd. Men i ett rent estetiskt syfte av skaket, liksom det var fina rörelser och allt sådär, så var det ändå lite av en show där framme för Daniel som filmade. Det är det såklart. Men jag tror att om Bertil 72 här vill ha en Moskomjul direkt så vill han ha den. Då hade jag levererat på ett helt annat sätt, kan jag säga. Då kanske inte han vill att du står och skakar den. Nej. Men den är klart godkänd. Ja. Klart godkänd. Som sagt, som vi sa ju att florerna skulle få dricka någon häxblandning. Så vi får inte glömma bort det. Du får välja vad du vill att hälla ner där då. I kannan. I kannan. Och exakt hur mycket också. Du får ta exakt vad du vill. Göteborg kan. Göteborg levererar. Där vill vi kasta den i trashcannon. Man ska inte heller ha smutsiga tassar när man jobbar på arbetsplatsen heller. Här har vi det vita guldet. Välkommen. Ja, välkommen. Tackar. Välkommen. Kul att vara tillbaka. Det är kul att vara tillbaka. Ja. Hur känner du dig? Det är blommig lite... ser ut att vara. Ja, men jag älskar fred och peace. Och rött vin. Och rött vin och jag rörkylt. Sitter i en trädgård gärna. Ja, med lite rörkylt och vitt vin eller något annat i handen. Ja, men, låt som en mysig, lördag kväll. Det är min varje kväll. Ja, varje kväll. Ja. Härligt. Vad ska vi göra idag då? Det du kommer få göra, det är en Moskomjul. Väldigt enkelt. Ja. Jag kan ju säga att Göteborg, han satte ändå hyfsat hög ribba. Han gjorde väl lite grejer fel då, men alltså ändå helt okej för vår Göteborg. Så jag tänker, du representerar 08-erna. Okej. Det är bara kör igång. Ja, jag tänker, jag har lite halvdant en aning om vad en Moskomjul är. För hon ska ändå säga att efter de här säsongerna av att vara här så har man ju fått en idé vad man
har börjat gilla för liksom drinkar och sånt. Innan var det bara liksom Jäger och Fireball och liksom så här lite konstiga grejer. Men nu kör vi lite rakt av här. Kör så. Nu vet inte jag om den här ska skakas eller inte, men jag tror att den inte ska göra det. Kör sådär. Det där blir perfekt. Nu försöker jag bara hålla koll på vad jag ska använda och inte ska använda. Så vi kör i spriten först, sen så kör vi limejuicen här. Jag kör bara på känslan nu. Egentligen ska vi använda den här, men det kanske kändes lite litet. Kör. Sådär ja. En syrlig igen. Knäpper upp den här jäveln här. Sådär ja, vackert. Och så tar vi och späder ut den här kingen. Sådär. Juicen är med. Spriten är med. Limen är på tur. Jag tänker nu så, jag ser ju redan här att han är ju slicat upp den. Men vad är det här? Vad är det här? Kom igen. Göteborg. Så vi tar och gör en helt ny, fräsch klyfta där. Jo. Och så ska vi försöka göra lite så här. Och vet du vad? Jag känner mig typ klar där alltså. Det är inte mycket mer. Nej, det är ganska enkelt. Hoppas att den smakar bara. Ja, men det hoppas jag också. Det kändes dock som att du hade lite för mycket lime där. Kanske lite. Kanske. Sen att du skulle pressa ut de sista jävla dropparna från själva limen också. Men ja, det är väl så. Man kanske om man gillar lime så. Alltså jag gillar ju sura drinkar. Det är ju lite... Ja, det gör du verkligen, kan jag säga. Det gör jag bara. Det känns som att min tunga åkte upp i hjärnan där. Men... Nu vet jag inte vad Anton hällt i här, men om jag får känna på känsla så... Du får ta vad du vill. Vad jag vill? Mm. Av allt här? Ja, exakt. Du har ju hela där också. Så, jag känner att lite tabasco hettar upp stämningen lite grann. Men det är ändå bra jobbat, Kåre. Ja, tack så mycket. Nollåtten här liksom. Ja. Jag tycker att du går ut dit, skärper till dig och kommer tillbaka represent, sen. Represent trädgården, det är allt jag säger. Hallå där! Hej i stugan. Hej, hallå där i stugan. Det du kommer få göra, Samuel, det är bara att ta dig glajerna och sätta dem där bak. Det du kommer få göra är en moskomhjul. Jag tänker att vi börjar ganska enkelt. Det var ändå ett tag sedan du stod bakom baren. Har inte jag gjort den förut? Nej, det har du inte gjort. Vänta, vad sa den här? Moskomhjul. Det är den som brukar vara i ett speciellt glas. Ja, exakt. Oh, den här drack jag för någon månad sedan bara. Och jag vet att det här är Adrian, vår vän Adrian från Skåne. Det är hans favoritdrink. Mm, den brukar vara ett speciellt glas. Ja, med kopparglas. Ja, exakt. Kopparglas, så är det ju. Vi har ju tyvärr inga sådana idag. Men det är inga problem. Göteborg, han har ju sagt ett och annat om er 08 då. Inklusive mig då, som är från Stockholm. Men jag tänker att du får väl ta och visa vart skåpet ska stå liksom. All right. Så det du har framför dig, det är det du behöver använda. Det är det jag behöver använda. Mm. Okej, okay. Då kör vi igång helt enkelt. Ja, men det här är inga problem alls, skulle jag vilja påstå, så att säga. Ja, men vi kan väl börja med att vi öppnar upp den här, tänker jag. Någon har ju hällt i någon typ av lime här, känner jag. Eller jag vet inte riktigt. Hur många centiliter är det här då? Jag tänker, ja men jag kör i lite så här, äggkoppen liksom. Vet du vad, nu kommer jag på att is kanske jag skulle haft. Kanske man skulle ha börjat med, men det gör inte jag. Jag tänker den får ligga och bada så där. Som sagt, jag vet ju att alltså, bartenders älskar is. Det gör de, verkligen. Kör vi lite limejuice här. Kör vi här, så det kommer på isbiten här uppe och grejer också. Vi kör i lite, vad var det här sa du? Premium ginger beer. Ja, men alltså, den var god, den var fan trevlig. Fan, vad fan gör du? Kliver jag över hit då? Jag skulle kunna ta den här faktiskt. Men det finns ju redan en rackare här. Så om jag vill göra det lätt för mig så, då kör jag ju bara den som redan ligger här. Så kuttar jag sådär typ. Så blir väl det bra. Lägger ner den så. Jag vet att du gillar så här granityr. Ja, det är snyggt, det är snyggt. Exakt. Det är redan granityr att det ligger i någonting. Ska vi se om vi kan hitta något annat här. Som vi skulle kunna använda. Ja, men ett sugrör går väl alltid hem till konungen. Ja! Oh! Sådär ja, ska vi se. Alltså den ser ju ganska identisk ut med din. Ska vi köra lite mer juice då? Nej, men det blir för mycket. Vet du vad? Tack för mig. Där är min drink. Ja, din jävla böna. Vad är det nu då? Ja, men alltså, om vi bara går tillbaka. Först och främst, du hällde i typ 2 centiliter vodka. Är det för mycket? Nej, det är för lite. Så tror man ska komma och betala 120 kronor för 2 centiliter. Nej, den är serverad. Ja. Det här kommer ju bara smaka lime. Och vad är för hygien som vi alltid pratar om? Du öppnar upp den här rackaren och börjar dricka den som du är super bakom baren liksom. Sen häller du upp liksom. Nice med dina jävla pussbaciller här. Nej, liksom. Men då, ja. Och sen så lägger du i limen och lägger in fingret och petar runt där lite. Jag petar inte med fingret. Jo, du petar med fingret. Det finns på cam. Lägger ner den så. Alltså, det är hygienen igen, Samuel. Alltså, det är så läst. Smakar bara lime och inte ett jävla annat. Är det så? Ja, smakar bara lime.
Wow, shit. Ja. Jävlar, de var uppfriskande. Ja. Och den här då? Ja, den här var jävligt god faktiskt. Mm. Den var bättre. Mm. Skit i det här, för nu ska jag hälla i något kul i den här racken, ja. Tänker jag. Vänta. Det är tvål, eller? Är det det? På riktigt? Tvål? Det luktar handtvål. Gör du inte det? Ja, jo, det gör det fan. Okej, okay, men det är inte det. All right. Vad du vill. Jag får hälla i vad jag vill. Alltså, den här, en rosa tequila strawberry. Tequila rose. Jag har aldrig sett, jag vet inte vad det här är för någonting. Åh, jävlar. Åh, jävlar gott den luktar. Ja, vill du visa upp flaskan? Den här ska vi hälla i. Här tänker jag. Så där ja. Skickar runt det lite så här. Så nu ser det ut som någon så här nice jordgubbsmjölk liksom. Det där häller jag i. Vill du smaka lite av den? Jag vill inte smaka. Eller ska vi göra det? Ja, men du kan ta en sipp. Det var nice. Ja, nice att du körde alkis-svingen liksom. Att du inte hällde upp ett glas utan att du bara direkt ur flarran liksom. Du och jag syns på Björns trädgård sen. Det kan ju se jag rakt av. Okej, ja. Tack för det. Tack för dig. Ja, grabbar. Första drinken då. Moscow Mule. Jag tänkte att vi skulle sätta ribban ganska lågt för att ni är lite krassliga bakom barn. Jag är dock förvånad över Göteborg här. Han gjorde faktiskt bra förutom att den dumma jäveln började skaka drinken. Som inte skulle skakas. Men annars... Till och med jag vet att man skakar inte den här drinken. Men annars... Och jag kan säga att jag är inte duktig. Okay. Jag har alltid kollat på bartenders och vet så här, när jag står där och beställer min drink. Det ser så jävla kul att bara skaka så jag ville testa det. Men det betyder inte att man ska skaka varje drink liksom kingen. Nej. Men okay. Han bjöd på en show, men om vi ska ärliga. Den som var sämst idag, det var ju dock Samuel. Oh, okej. Okay. Det är en jävla Moscow Mule som hällde i typ 1 centiliter vodka och 73% lime juice. Jag fyllde ett helt äggglas med det där. Jag skulle säga, hade jag fått in den där på... Nej, jag hade fan inte blivit nöjd kanske. Nej, hade du blivit nöjd om du betalade 130 spänn för den där? Men vad är det för jävla flashig klocka istället? Ja, det är billigt. Ja, det är billigt kanske. Ja, det kostar. Det är inflation och grejer. Ja, det är dyrt nu. Inflationen och börsen går ju ner och... Ja, jag kanske inte håller koll på börsen på Söder dock. Nej, men okej. Men annars, den som var bäst, det var faktiskt... Det hade blivit that, men det blir Corey. Oh, let's go! Det var bara för att du skakade som du fick minuspoäng. Okej, så jag får minuspoäng för min minsta tävla? Ja, för att du gjorde ju fel moment. Jag vill ju ha det här. Det där är min faktiskt. Det stämmer. Okej. Okay. Den var bra. Ja, okej. Okay. Jag måste prova. Det här är en bra drink. Det är Kores. Jävla gott. Och det där är min va? Ja. Ja, men den är ju vacker. Den är ju så vacker. Mm. Känner du aromerna? Känner du syran? Och så känner du den här skakande, blaskiga. Jag kan säga att Samuel hade ju sämst... Men testa min då, testa min. Nej, vänta, innan ni börjar testa den ska jag säga att den där mannen hade sämst hygien. De står och tittar på oss just nu. Jag kan säga att det var ett finger som var ner och pillade. Nej, det var det inte. Nej, vet du vad? Nu går jag härifrån, tack för mig. Ja, då är det nästa drink då. Det är nästa drink. Nästa cocktail vi kommer göra, nu steppar vi upp. Det är lite svårare, så jag tänker att hon fick en skön uppvärmning, men vi kommer göra en Southside som den heter. Så det vi behöver, det är 5 centiliter gin. Vi behöver 3 centiliter limejuice. Sådär, och så behöver vi 2 centiliter sockerlag. Och sen så ska vi ha lite myntablad på det. Jag kommer ta 8 myntablad. Och så ger vi det en klapp då för att aktivera själva myntan. Så kan man också kyla ner glaset medans. Sådär då. Och så gäller det att skaka den här då. Tills du känner att shaken blir kall. Där någonting. Ja, vad fan. Nej, men nu var det stelt här. Där ja. Nu fick vi upp den. Så kommer vi fine straina den här då. Sen så vill jag ha ett fint litet blad, så vi lägger det så där ja. Mina damer och herrar, en Southside. Varsågod. Ja, that's välkommen. Du gillade ju att skaka. Hej. Du gillade ju att skaka. Ja. Nu kommer du få skaka faktiskt. Ja. Som fan. Ja. Det du kommer få göra då, det är en Southside. Det är så här den ser ut. Du får ta en sipp om du vill. Du får lukta dig fram. Vad sa du till detta? Southside. Southside. Är det någon... Okej. Okay. Oh. Satan, vad trycker den här? 4. 4. 5. Va? 5 är det. 8. Är det 8? Va?
Kan inte säga vad det är. Det du kommer att använda, det är det du har på bordet. Jag vet inte vad Kasper gjort med de här två, så vi får väl hålla hygienen igång. Den är redan diskad. Du, man ska alltid, den enda personen man ska lita på här i världen, det är sig själv. Ta en liten sipp till här. Om du skulle prata igenom momentet här, hur mycket av varje kommer du använda? Tänk att vi drar en fyra här. Vi kommer jobba oss igång med, också för den delen så vill vi också att vi kör ner ginen i glaset. Sådär. Ställ den bordet här. Dra fram sockerlagen. Och det, alltså det är ju någonting som är jävligt trevligt, så jag tar nog fan en femma. Nej, det gör vi fan inte. Vi kör en... kör trea där. Lite av min egna preferens. Ja. Varför ser du så jävla äcklad ut? Vi tar lite till. Det gör vi inte alls. Okej. Okay. Sedan så drar vi lite sån här. Ja, sån där är bra. Oh. Helvete. Det var ju riktigt jävla krut i den där. Den där är jag. Det börjar om. Men vad fan gör du? Va? Det börjar om lite snabbt här bara. Sätt på tv någon gång så här. Nu behöver vi då inte smakställa att den här är bra. Vi kör lite så här, bara lite. Men du gillar syrliga drinkar? Nej, men det är trevligt. Så vet ni, jag går fram och drink och säger en syrlig drink tack. Då får jag alltid den här jäveln. Men du får alltid en sån här jävla gång alltså. Slänger ner en sån här jävel också. En cylindri? Nej, ett blad. Det är ingen is i den här jäveln. Vi vill ha den kall och god. Du klarar det? Du tänkte inte kanske få typ använda den här? Nej, nej, jag är inte klar. Jag är inte klar. Du har serverat den, kingen. Nej! Du har serverat den i Nej, det har jag inte alls gjort. Nu. Jävlar. Ta mig lite av en sån här. Lägg det uppe. Det var hygienen då. Ja, men det löser jag ju. För det är helvete. Vi vill ju ha den fina sidan av bladet uppe. Vad den får fan den är vara så. Så det här är Southside alla dats. Alla dats. Luktar bra? Luktar ingenting. Luktar inte ett smäck. Det var riktigt jävla krut i den där, kan jag säga. Häll i vad fan du vill nu. Nu jävlar ska ni få se vilka inkommer. Får jag ta två ingredienser? Nej, okej. Okay. Men salt räknas inte som en, eller? Nej. Du kan ju ta salt och peppar samtidigt. Då tar vi nog så här faktiskt. Apelsinblomvatten. Det är snorstarkt. Ja, nej, men... Ja, men det blir bra. Jävla krypt in där, jäveln. Ja, ja. Hej då! Välkommen tillbaka. Det gjorde du bra förra gången, Kraylon. Stolt över dig. Tack så mycket, boss. Det du kommer få göra nu, det är en Southside. Så du kommer behöva skaka lite. Sen ser den ut. Ja, det är din där. Exakt, det är din där. Okej. Du får ta ett smakprov om du vill för att kunna känna av aromen. Ja, men vet du vad? Jag passar på. Det kommer ju säkert vara jag som dricker upp den här, men... ja. Schysst. Jag tänker att vi börjar med att liksom, vi börjar bygga den här jäken, tänker jag. Så vi kör en lime juice, så kör vi 15 där. Kanske är bra om man hänger i, häller i isen först också. Om man sedan då skakar den här jäveln. Vi kör lite is där. Det här påminner mig lite om en så här, jag får lite så här martini-känsla när jag ser de här glasen. Det kanske är helt fel nu, men vad vet jag liksom. Styrka på alkoholen tycker jag att vi kör en 30 där. 3 centiliter där? Ja, 30 centiliter var jag nära på att säga, men det är ju inte alls. Så tar vi och skakar den här jäveln. Det är det här som man alltid har problem med när det kommer till de här. Det är att få upp det här locket. Men, vad fan, 2. Så vi kör så här. För det jag lärt mig sen sist är att, herregud. Vad jag lärt mig sen sist är fan ingenting, kan jag säga. Men nu vet jag att det kan komma is ibland från den här. Men det här var inte mycket sprit alls. Fan.
Kasper, Kasper Unia. Du får, oj. för att få lite mer. Jävlar. Ja, men du får, vet du vad? Nu orkar inte. Nu orkar jag faktiskt inte. Nu tappar jag. Du får med, jag kör lite så här. Det här är min visp nu, elvisp. Ekologisk elvisp. Sen så tar vi ett blad här och där har du din drink. En martini, säger vi. Southside. Jag glömde bort namnet. Southside. Southside. Ah. Represent. Ja, Corey, jag kan ju se så här. Corey, om jag hade kommit in till bara betalat 145 spänn för fått den där. Då hade du fått myntan uppkörd i näsan. I båda borrarna, kan jag säga. Den att du glömde sockerlag. Nej, vad gör jag? Den att du glömde sockerlag, King, det är väl en annan femma. Från att gå så högt till så lågt, så snabbt. Jag tror... Det... Ja, det luktar ju en stänkare i alla fall, det kan jag säga. Alltså det luktar, ja, sprit. Det här kommer äckligt alltså. Ja, men lite. Ja, nej, ja, nej, ja, ja. Nej, nej. Uff. Nej, det var... Ja, ja kingen. Är den tunga? Vad är det för... det här är ju... Det är ett ägg här i. Man ser ju att det är äggkula där i. Men för att få lite... lite sockerlager på det. Vet du vad? Vi kör lite till. Så. Det är någonting med det, antingen så ska det vara surt, inte så in i helvete. Men det är så här, det ska vara så sött. Ja, men det kan inte vara någon balans däremellan. Jag tyckte synd om det där, så jag tänkte att... men vad fan, det är inte det du som kommer dricka. Det är jag som kommer dricka den här, eller Anton typ, eller Samuel. Fan. Du kan ju gå ut och skärpa till dig. Du bara pass på att säga. Någon jävla motta. Fred. Någon jävla motta får det vara, så någon jävla motta. Take it to the candy shop. Wow. Jag grabbarna i trädgården, så jag lägger till. Allt som är på brädan ska jag använda. Exakt. Du kan reglerna, du kan reglerna. Om du vill så får du, det här är min. Southside heter drinken. Om du vill så får du ta ett smakprov. Nej, det behöver jag inte. Du behöver inte. Nej. Inte ens lukta. Ja, men jag kan lukta. Bara för att känna av lite. Ja, men det är fina, trevliga aromer. Du har lagt in ett litet fint grönt blad där, ser jag. Som en liten dekoration. Jag ser att den här är blöt och förmodligen ska den här shakas. Ja, den står ju på bordet. Ja, och då ska jag använda det, antar jag. Allt som står på bordet ska användas. Så ligger det till. Ja, men det vet jag. Jag kan ju säga att de två innan dig har ju varit bedrövliga. Ja, det är så pass. Ja, alltså bedrövliga. Då börjar jag med lite is då. Ja. Ja, men det är inte kul att de har varit det. För idag är det jag som vinner, kingen. Det kan jag tala om för dig. Mm. Lite gin. Hur mycket gin? Körde en tvåa. Tvåa, okej. Okay. Ta lite till, bam. En etta, så är vi en trea här. Känns lite snålt. Vi kör en fyra, totalt. Bam. Lime juice. Bara höftar. Höftar. Så jag jobbar. Sockerlag. Höftade med. Höftar. Du gillar sött du. Va? Du gillar sött. Jag gillar sött, jag vet inte igenom diabetes idag, men det är så vi rullar, det är så jag rullar. Specifikt. Bara inte den här exploderar. Varför ska den explodera för? Ja, det gjorde ju det när jag hade Sprite en gång. Ja, men det är för att du har kolsyra i kingen. Ja, exakt. Men det har jag inte nu. Nej, jag kanske inte har skakat så jävla mycket, men det skiter jag i. Och efter alla år jag varit med dig, Kasper, då har jag lärt mig nu hur man gör den här grejen. Nu la jag över en fel, så kanske det ska vara. Så. Så. Tänkte att du inte skulle använda... det av den här då? Vad spelar du ifrån? Nej, men nu ligger ju en massa isbitar där i. Vad fan, de tjuvkikade på mig, de jävla idioterna. Du tänkte inte använda det av den här liksom. Nu ska man få lite små isbitar när man... Vad spelar det? Det är inte isbitar. Skojar du med? Det är ingen isbitar här. De här isbitarna de är, små. Är för fan så här tjocka. Ja, men kringen, när du skakar så går det ju sönder. Så att de jag kan små. Garantera dig att det inte är en isbitar i. Okej, okay, okay. Men nu är det så som det är. Ja. Sådär ja. Och sen plockar vi ett litet blad här i trädgården. Och där är din... konung. Den ser inte likadan ut kanske. Nej, den är serverad och klar nu. Ja, den är serverad och klar. Jag är done och jag känner mig finito, så att känner säga. Nöjd. Fan alltså. Jag kan säga att jag var tvungen att spotta ut Korres. Okej, okay, okej. Okay. Får se om jag behöver spotta ut din också. Ja. Fy fan alltså. Alltså vad fan har jag gjort för att förtjäna här? Nej, men alltså, jag försökte göra bra på riktigt alltså, vänta. Hade jag betalat 145 spänn för dig där, då hade du fått upp myntabladet i öronen. Ja. Bra pipsvängen var det där. Hoho, hallå. Wow, det här var god. Ja. Det här var god. Är du som ute? Ja. Mm. Nej, omöjligt. Måste vara tampon. Ja, men skitsamma. Nu ska vi fylla den här kannan i alla fall. Ja, du kör på gin. Sådär ja. På nästa person som kliver in här. Och nu börjar det fyllas lite här va? Mm.
luktar bara mer och mer tvål. Handtvål. Hoppas fan inte jag var sämst, men det var jag säkert. Tack för mig. Jag är en riktigt kladdig hand, ska du veta. Ja, då var ju drink två här, Southside, som vi var klara med. Vad du? Southside. Southside. Ja, ändå på söder, south liksom. Southside, jävlar, så den heter det. Ja, okay. Den heter Southside. Ja. Grejen är att ni alla gjorde ju fel moment dock. Vi kan ju börja med Dats. Du hällde ju ut in och började om på nytt. Va? Nej, det får man inte göra. Det får man göra. Det är ingen, ja. Ingen har sagt att man inte får göra. Det är inte fubba här. Nej. Förstår du? Ingen har fubba. Han hällde ut in och började om på nytt. Men det är också, det är också en generös grej att man vill göra rätt. Ja, men det är ju dock ett minuspoäng, för att om Carl Bertil sitter här och så ser han att du fuckar ur och börjar om, då vet han att... Jag vill ju veta reglerna innan jag ställer mig. Jag vill ju veta vad man går minus på eller inte. Det har ingen sagt till mig. Egentligen så ska du ta mellan 8-12 myntablad i shaken och shaka. Mm. Det är inte dock. Och det är därför man använder den där, för att när bladen och isen kommer så fångar det upp det så att det inte kommer in i drinken. För det gjorde det. Ja, helt ärligt så är det nog Dats som vinner, för jag är tvungen att spotta ut både Corre och Samuels. Vänta, nej, nu vänta. Är det din, Anton? Ja, det där är min. Oh, den var ju fan inte bra, men den var väl, ja, okej. Okay. Det där är min. Den, jag tyckte... Alltså, eller var det kanske? Jag tror att jag Ja, ska få en klapp på axeln. Du säger att din är bra eller? Nej. Nej, men så där är den som vinner den här rundan i alla fall. Mm. För att jag spottade i alla fall inte ut hans. Den är jävligt bra. Kan säga så här, nästa drink, då kommer du bara njuta av mig då. De andra vet jag inte. Hej på er. Jag kommer njuta, va? Innan vi börjar med nästa drink då, så jag tänker att alltså, de har ju ändå lagt i lite hull och bull här, men jag tycker fan inte att de har saltat. Alltså det är dåligt med kryddat i den här jäveln. Så man har ju saltat väldigt dåligt och det är dåligt med peppar. Så jag tänker att... Så där, så rör vi om lite i kiosken här. De kommer säkert se att jag har... Ja, fy fan! Alltså de kommer säkert tro att jag har lagt in något och det har jag säkert gjort. Ja, men om vi går vidare till drinken då. Vi kommer göra faktiskt en Ramos Gin Fizz som den heter. Jag rekommenderar den av min barchef John faktiskt. Så det vi kommer köra på det är... Vi kan ju börja med ett ägg. Ja, det är de här Arnold-äggen, ja. Vad för fan, trevliga. Så det kan vi göra med att vi skiftar ägg. Så då vill vi bara äggvitan. Så vi för över sådär då. Så kommer jag använda mig av den här faktiskt. Så kommer vi köra en 5 centiliter gin på det. Vi kommer köra en 2 sockerlag. Vi kommer köra 1 och 1,5 centiliter citron. Därefter kör vi... Nej, det var lime. Jag menar nu, 1,5 centiliter lime. Ja, nu är snuten på söder också. Det är alltid kul att se då, är man säker här. Knivsöder, lite citron i det. Chabba chabba liksom. Den här rackaren, den var fan inte enkel att få tag i. Tack John för att du löser det. Och det här ska man tydligen bara ha alltså, några droppar av. För det är tydligen starkt, så in i satan. Vispgrädde ska vi också ha. Så det blir ganska... 2 centiliter vispgrädde kör vi på det. Så det blir en ganska matig drink här faktiskt. Och grejen är att... När du har ett ägg i, så måste du alltid... I alla fall äggvita, så måste du alltid påskaka först. Och där ja. Därefter i med isen. Och sen ska vi faktiskt ha lite sodavatten. Och det vi kommer göra här då, det är att vi häller sodavattnet i shaken faktiskt. Lite grann. Och så häller vi i det. Så kommer vi se att... Skummet lyfter sig. Och där, mina damer och herrar, har vi en Ramos Gin Fizz. Ta med en skål där, ja. Åh, fy fan vad gott! Mm, en tumme upp. Okej! Okay. Ska vi smaka på den här jävla drinken då? Men den luktar för fan ett skit, Kasper. Den är väldigt matig. Ja, det smakar ju för fan käk. Ramos Gin Fizz heter den.
Vad heter den? Romeos ginfis. Romeos ginfis. Okej. Okay. Allt du har på bordet är det du behöver använda. Grädde. Ägg. Äggvita, obviously. Kan jag lita på att du har diskat dem här? Ja. Ligger det ett ägg här i? Mm. Ja, du har lagt det där. Ja, exakt. Ja, okej, jag trodde det var kläckt. Hur mycket gin kör vi på då? Det här var skön. Men jag tror att 100% att det här räcker med fyra den här. Nu ska jag dra en liten tasty tasty. Två. Vi bara för att dra med en sexa. Hur mycket var det här? En femma. Och en sexa. Då ser vi att vi har i ginnen i denna behållare. Det är ju ingen snack om saken, vi behöver lite sockerlag på det också. Tar vi en tre. Tre. Det här ska vi. Jävligt trevligt. Smakar skit. Det säger jag inte till kunden såklart. Ja, ska vi se. Det här är ju starkt så in i hela helvete. Ta en halva. Vill du smaka lite själv? Ja, det är klart som fan vi ska göra det, kingen. Smaka lite. För en kock smakar även på sina mästerverk. Jävlar i helvete. Under själva tävlingen, hur tycker du att det går för dig? Alltså jag ska vara helt ärlig. Det känns ändå som jag på något sätt har en bättre fingertoppkänsla än de andra har. Det känns som att den här testosterongrabben Samuel V2 är lite klumpfingrig som bara... Och bara slänger i och bara beter sig som en riktigt jävla svin. Jag försöker ändå liksom på något sätt bete mig här. Känna, klämma, ha respekt för redskapen. Och Korre, vad tycker du om Korre då? Nej, men han gör det bättre än Samen. Är det bättre än Samen? Korre har också lite den känslan, men han är också lite av ett svin också. Han, du har ju hört en Discord, det är fjärtas och det är allt vad fan som sker, det gör ju Samen med. Här står vi och opererar en människa liksom. Det ska vara fint, det ska vara hygien. Det här ska in i en människas mage helt enkelt. I Kasper. Exakt. Ja. Så därför så häller vi en liten skvätt av det här. För det här var stingy. Så vi behöver inte ödra mycket av det. Men det vi också behöver, det är ju faktiskt vispgrädden. Det vill jag nästan dra en tre av. Och sedan citron, eller ta en skvätt av det. Skvätt lime där. Skvätt lime. En liten skvätt av det. Mm. Sedan äggo. Fun fact. Jag har ju öppnat det här, så det är lite oprofessionellt, men jag kan faktiskt göra det här med en hand. Behöver inte mer än så. Kör vi ner det här. Ratatoy. Sedan, vi känner att den här är kall och god. Aldrig snåla med isen. Isen ska vara från botten till toppen. Just a prank, bro. Nej. Det var det så här. Vad pratar du om nu? Nu är det bara att jag inte vill. Uff, det får inte. Ja, vad stenkullan där. Det var den du öppnade i början. Står och väntar på processen. Vad kall den här blev. Oj, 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 oj. Det här är jag lite osäker på också. Den här följden. Okay. Så här är lite av en höftning av mig. Av att jag gör så här att jag häller faktiskt i det här. Redan nu. Nej, jag skojar bara med det alltså. Fan, tror ni om mig? Det är säkert du inte ska i det här. Förlåt. Man måste skaka lite först. Och nu tar man en skvätt. Ja. Och innan man använder sig och häller i något sånt här, då måste man också... Jag vet inte vad det här är. Jag är inget svin. Jag dricker med känsla. Kast! Det är 20 minuter. Ja, men lugn nu för helvete! Oh, det här var mysigt. Och det känner man. Den är lite varm. Det är bara lite kyla på den. Fy fan vad kall den här blir. Man svär ju inte framför kunderna heller, men det är min polare Kasper som står här, så det är nog lugnt faktiskt främdare. Vi har innehåll. Vi har den här. Vi har den här. Ja, den behöver du inte använda egentligen. Men vi vill göra det. En höftning. En höftning, en höftning. Kör vi in då. Den är serverad. Ramos ginfis av Dads. Jag kan säga att jag hade jävla panik där när du hällde in stenkullan och började skaka. Skaka inte kolsida, då blir det en explosion. Grejen så här, det hade jag koll på. Så därför den stora skakningen så att säga, den gjorde jag utan. För jag vet ju att det är kolsida och det kan explodera och det skapar friktion och vakuum och fan allt vad det heter liksom.
Inte dålig. Den är inte dålig, lite stark, men ja. Den är bra, den är ja. Bra. Ja. Inget fel med den alls. Lite fel i momenten, men annars är den bra. Du vill ändå representera min drink. Ta lite av den här godingen. Man ska få smaka av det goda också. What's up, what's up, what's up, ja. What's up? Korre, korre, korre. Yes, sir. Nu behöver vi inte använda dem. Nej, vad händer? Vad är det som händer? Du då framför dig, det du kommer behöva använda. Det du kommer göra är din Ramos, Ramos Gin Fizz. Om du vill smaka eller lukta. Glömde jag säga att jag inte har ställt fram ett ägg. Vad i helvete är det här? Uff, vad god. Den var fantastisk. Hur jag tänker, hur det har varit tidigare, det är att alla ingredienser kanske ska vara med i drinken. Det är bra. Men börja med att mycket is. Där i, kör vi direkt. Med ägget och allting, det här var ju väldigt spännande tycker jag. Jag känner direkt att jag vill bara ha äggviten i det här. För den här ser ju lite skummig ut, jag ser inga gula grunkor här i. Nu ska jag försöka inte få in med något skal här i planen. Så, halva skalet hängde med. Fan vad nice. Så har vi en korg där. Nu är planen att jag vill inte ha med, nu är det ingen skal där. Det här ser. Så skalet var kvar där i, häller vi ut det så. Ja, det här blir som det blir nu. Men vi har lite, vad är det här? Apelsinblomvatten. Orange blossom och... Men det här gillar ju jag. Ja. Det här är allt vad jag står för först. Hur mycket socker kör vi då? Vi kör... jag tyckte den inte var så jättesöt, men vi kör... Ja, nu ska vi se... vad blir det? 2 centiliter där, någonting. Jag tror det kanske blir för lite, vi kör lite till. Men varför är både citron och limejuice? Vill du... Det är det som är med ingredienser där kring. Ja. Allt som står på bordet. Så vi kör lite så. Kanske tog lite mycket. Om det ska vara 2 syrliga komponenter i den här drinken. Då kör vi jämnt fördelat där. Är det här liksom kolsyrat där? Lätt kolsyrat vatten. Om den ska shakas så tror jag att jag skippar att hälla ner det där, kanske okay, är smart. Okay, det kanske okay. Är smart, det kanske ja, är smart. Eller vad vet jag liksom. Ja, vet man alltså, häller i kolsyrat i en shaker. Ja, vad vet jag det liksom. Du gör ditt. Jag kör min grej liksom. Exakt. Måste ju smaka som en jävla bomb, tänker jag. Så vi kör väldigt lite. Okej. Okay. Nu känner att vi har byggt den här... Hur mycket speed kör du på? Vi kör någon skön känsla liksom. Någon skön känsla? Ja, kör lite. Vad är det där typ? Ja, men det är någonting. Är det? Det är, jag är helt borta, jag ser inte. Vi fortsätter. Vi kör. Alltså, tåget rullar och den har ingen slutdestination. Sen har vi ju grädda här som jag var fan nära på att glömma. Faktiskt, jag ska inte ljuga. Jag var faktiskt nära på att glömma den. Och därmed, vet du vad? Jag kör bara så här. Rakt av. Kanske lite till. Det är en milkshake vi gör. Åh jävlar vad mycket det blev. Nu kör vi, mina damer och herrar. Du ska inte ha någon stenkulla. Stenkulla? Ja, vattnet där. Lite sodavatten. Ska du inte ha det eller? Nej. Är du säker? Nej, lurar du inte, Kasper. Jag ser inte att det är någon is här i, så jag kör så här. Lite så, först. Men det är bra, du bygger en pyramid liksom, då måste ju grunden vara stark. Jävla skit. Annars kan du fallera. Annars kan det liksom bli kaos i showen liksom. Ja, du använder den där också, säger jag. Ja. Tror att det går bra? Nej. Så här kör jag just nu. Ja. Mannen, det här är det bästa jag gjort. Om du vill ha en... Ja, det här... Jag vet inte ens vad det är. Ramosinfis. Vill du smaka på den? Ja, jag är ju 2. Du har liksom ingen val egentligen. Nej, men jag kan ju säga att hade jag fått den här serien så hade inte du fått något dricks över mig. Nej. Det är som att du bara kamat över hela jävla arbetsplatsen här. Ja, det kanske var det smidigaste jag gjort i hela mitt liv. Nej. Kanske. Fan! Grädde. Fan! Du gillade grädde. Jag gillar grädde. Den här laktosfri i alla fall, det är ändå bra. Ja, men det är tur. Ja, jag känner ju blomvattnet. Ja, gör det. Ja. Och grädden, ja, det fick jag lite på snoken här. Fy fan, jag är inte taggad på smaken här, så fy fan. Det är lugnt. Fan. Det är från mig till dig. Ja, tyvärr så är det. Känn aromerna, känn blomvattnet. Grädden som bara lenar ner. Ja. Fy fan, vad äckligt! Åh, det bara ryser i hela kroppen! Uff. Så fin.
Ja, alltså jag tycker du driver nu. Tycker jag liksom. Nej, det ryser hela kroppen på mig. Och fy fan, man är som en katt när de ligger så här. Så ryser i hela kroppen liksom. Ja, det var väl god eftersmak liksom. Det var ju som att du hade tryckt i huvudet en tårta liksom och bara fått grädda över hela dig liksom. Ja, det var väl gott så, men annars så smakar det ju piss. Innan du går ut så. Ja just det, men lite dryck ska vi ha här i. Men vad fan har de gjort alltså, kom igen. Vi kör lite sprit här i. En dash av lite gin där. Tumme upp för mig. Tack till alla som tittar. Go Cornelis, säger jag bara. Ja, Samuel. Det du kommer få göra då är en Ramos ginfiss. Om du vill så kan du få smaka eller lukta. Romfimis. Ramos ginfiss. Den är väldigt matig. Alltså, den var inte jättetrevlig. Men jag gillade skummet, det var väldigt sensuellt i min mun. Allt som är här ska användas, antar jag. Exakt. Och det här är någon apelsinblomsvatten. Oh, hello. Ja, den luktar ju trevligt. Luktar lite aprikos och sådär, va? Okej, men vi sätter igång här då. Den här ska skaka så i alla fall du antar jag. Hur vet jag vad jag börjar med? Jag har ingen aning. Alltså, jag har ingen aning hur vi ska göra här. Ägget kommer vi köra sist för att få på skummet. Så vi kan ju börja då med lite... Vi börjar med gin. 1, 2, 3, bam. Sockerlag. 1, 2, 3, bam. Ta en till skvätt av det här. 1, bam. Ja, 4. 1, 4? Ja. Till dig, kingen. Vi ska inte skaka med den här, för då vet jag vad som kommer hända. Vi häller i lite lime. 1, 2, 3, bam. Lite citron. 1, 2, 3, bam. Här är till dig, kingen, som kollar. Så ja. Ner med lite is. Kör upp dam. På med locket. Jag tror inte jag ska glömma det här apelsinblomsvattnet. Den här tror jag, det är någon som har tagit extremt mycket av den här. Eller så kanske, den här känns väldigt stark. Jag tror man ska vara väldigt försiktig med den här. Bara en känsla jag har uppe i min skalle, men min skalle brukar fel. Oops. Så, och då får vi skaka på nytt. Jag tog väldigt snålt med den nu, men jag har en känsla att man inte ska ta så mycket. Vad tror du är snålt med? Apelsinblomsvattnet. Okej. Jag tror den... lätt kan ta över för mycket, för den luktar väldigt koncentrerad liksom. Ja, där har vi den där. Så ja, kingen. Det här är mitt glas jag arbetar med. Alltså, frågan är ju bara vad jag ska göra med vispgrädden. Ska den med in här kanske? Ja, vi kör då. Kingen, jag tog lite grann nu bara. Ni har fan tagit en hel del av det där. Ta lite till då. Whoopsie. Ja, känns bra det här. Skiten och isen va? Säker? Ja. Okej. Okay. Det är ingen is som andra. Är du lite osäker där? Ja. Ja, okej. Okay. Pratar du om skum? Vad sa du? Vart är skummet du pratar om? Det kommer från ägget sen. Okej. Okay. Eller gör det. Bickarna alltså. Jag vet inte hur jag ska göra det här. La Coca King Kong alltså. Det är från mina höns. Jag har varit hemma och tagit här. Ja, men jag knackade på Arnold lite och för man kunde... Trycka ut ett ägg liksom. Ploppa ut några ägg till mig liksom. Det är inte Arnold då, men det är den andra hönan. Den här ska vara med i leken. Allt på barbänken. Hur går det i huvudet? Hur går det med tankarna? Nej, men tror jag vet. Har vi en soptunna eller? Ja. Gör så här. Nu vet jag exakt. Nu kör vi någon riktig high chaparral här. Och så ska vi bara ha vitan. Du äter väl mycket ägg, Samuel? Ja. Vi ändå påstår. Jag skulle ändå säga att det är bra. Vi är ändå på Söder. Det är frigårdna ägg. Ja, men exakt. Eller frigårdna höns eller vad man ska säga. Jag skakar runt. Jag skakar ägget. Jag skakar äggvitan. Hej, jag fan det. Konung är jag. Det kommer inte hända någonting. Kör ut is här igen då. Is och King Kong. Så det skakas lite lättast. Lättare. Alltså nu. Och jag... Ja, det är jag som ska få dricka det där. Vad är det dåligt? Alltså, vad fan? Är det något skummigt här? Det är lite så här, varför ska jag använda en till grej när jag typ inte ens behöver det? Ja, det finns lite äggvita där som grädde på moset. Där har du en proteindrink. Oh, fuck, alltså det är jag som ska få smaka på den här. Ja, ja, du gjorde väl fel. Ja, går inte något mer än det. Nej. Skakade 45 gånger liksom. Jag kommer hit och betala en, ja, vad ska vi säga, en under 45 papillotter liksom. Och är tvungen att vänta en halvtimme för att få drinken liksom. Ja, då hade jag väl kanske gått härifrån. Gått till något annat ställe. Ja, hur tycker du själv då? Det här var den svåraste hittills. Vi peppar. Ja, drick. Alltså,
Alltså fan! Alltså mannen, det är som att du har tagit det här jävla ägget och bara alltså häftat det så här. Nej, men jag har skakat det. Ja, wow, skakat det. Ja. Wow, wow. Älskar Söder. Ja. Var inte tokigt va? Det svalde fan skiten. Jag ska testa också. Den här var fan inte, den här var inte dålig. Ärligt, mellan dig och mig. Den här var inte äcklig. Nej, den går ju att dricka, men alltså själva momentet och allting var ju fel. Den var faktiskt lik den, Kasper. Nu, nej, jag säger bara, jag skiter om momentet var fel. Ja. Den var faktiskt god. Ej, ja. Det här var legit nice. Ja, men alltså själva momentet är ju fel. Nej, det här var ju bland det bästa jag upp. Det är så gulligt att se att du är så jävla stolt. Nej, ta en till klunk. Gör det bara. Den, jo. Kasper, den är god. Men ja, jag säger inte att det är inget fel på det. Nej, men bara själva, det var själva momentet som du gjorde är fel. Ja. Den är bra. Det är inget fel på den. Det är inget fel på. Han vägrar säga att den är bra. All right, det är okej. Men då ska jag hälla i lite King Kong in this corner så att säga. Och vad jag vet så hade vi med oss lite tomatjuice. Så det kan nog bli spännande att smaska i sig. Lite tomato juice. Så där. Sen vet jag blandar runt det också. Jag undrar vad alkoholhalten är här inne. Det är någon del kring. Lite lime också. Nu häller jag i två grejer. Vet du vad? Och sanghejsen, det får inte jag. Men det skiter jag i. Det är jag som sätter reglerna, ska du veta. Så jag och min limeklyft och den trevliga drinken. Vi tackar. Så hörs vi och ses. Ja, grabbar, då gjorde vi en Ramos ginfist. Den är ganska svår faktiskt. Men, alltså jag tycker väl ändå att någon av er gjorde väl den helt ok. Ja, men det var ju jag. Det var ju jag. Det var ju din jag spottade ut i en korre. Det var fucking nasty. Om man spottade ut din, då är det precis lovat. För det gjorde han inte på min, ska jag säga. Ska jag säga grejer nu? Lyssna på det. Han tog en dubbelklunk av min. Alltså jag skulle få fan att min var bäst. Helt ärligt, ta en klunk av min. Jag skämtar inte. Den där är nice. Den var bra. Jag kände den var bra. Nej, den här var inte god. Ja, den var god där. 100%. Jävlar vad det var. Åh, fy fan, det där är vinet. Nej, kingen. Min är bättre. Kingen, din smakar klak, men visst. Du kör. Ja, jag kan inte säga här. Du korrar du ut ur leken så att säga redan. Det var inte snack om saken. Din var bra faktiskt. Ja, faktiskt. Du gjorde det bra. Ja. Nej, men alltså om man ska gå på... Jag kommer ändå betygsätta vilken som var godast. Mm. Och då var det faktiskt Samuel. Men yes! Den som var bäst på baren och gjorde allt i ändå hyfsat korrekt ordning, det var då Dats. Och det är ju faktiskt det vi betygsätter. Men vänta, vadå? Så du tycker det är rätt att skaka och kolsyrad? King Kong. Men bror, men du är en svin. Men nej. Du skakade din typ 8 gånger. Men vänta, då står det ett lika alltså. 1-1. Alla har fått ett varsin poäng. 1-1, alla har fått varsin poäng. Den här drinken, eller hur man ska säga bakisdrinken, den heter Red Eye. Och ni som har sett cocktailfilmen med Tom Cruise, känner igen den här. Den är väldigt känd därifrån faktiskt, Red Eye. Så vi tänkte köra den här, och det är typ så här då han... Killen, han dricker ju den typ när han är bakis och skit. Och det han börjar med då, det är att han... Jag har inte lika stort highballglas som han har. Men att han häller i lite ljuslager. Sådär ja. Och sen så tar han även tomatjuice. Och så tar man ju då två tabletter aspirin som han gör i filmen. Det är ju smärtstillande. Jag rekommenderar som sagt inte att blanda alkohol och medicin. Nu är det bara att vi härmar själva drinken från filmen. Och då häller han i det. Så tar han lite tabasco och skvättar sådär. Det är lite salt. Det är lite peppar. Kan vi hälla på lite mer tomatjuice där faktiskt. Och sen så är det faktiskt att han tar ett ägg så här. Och skickar in faktiskt hela ägget. Sådär då. Åh fy fan. Och det mina vänner, om ni har sett filmen Cocktail med Tom Cruise så är det en Red Eye. Smaklig måltid. Jag kommer inte dricka den. Jag gör det bara för skojs skull. Och så vill jag se om grabbarna kan göra det enklaste på den här jorden. Tja, Dad! Välkommen. Ja, det är pluspoäng här, det är pluspoäng. Då kommer vi göra en drink då från en film som heter Cocktail med Tom Cruise. Som heter Red Eye. Jag kommer inte smaka, jag kommer bara se
Alltså om du gör rätt. Jag vill typ inte smaka på din. Nej, men jag kommer inte smaka heller. Det kan jag säga. Smakar den skiter. Det tror jag. Det tror jag verkligen att du gör. Fan! Ja. Det här är allt som du ska använda som är på bordet. Vad i helvete är det här? Det är det de använder i filmen. Det är smärtstillande. Och jag rekommenderar fortfarande inte att någon blandar alkohol och medicin. Vi kan ju... Fy fan! Ja, men det är chill. Det är stensoft. Är det här verkligen allt jag ska arbeta med? Allt. Inget annat? Inget annat. Fan. Det är soft. Det är ju för fan kokat. Vad i helvete? Jag tänkte, vad fan, det händer ingenting för. Jag tänkte, har du lagt något i mitt ägg? Det är väl prank från Arnold. Vad i helvete, Arnold prankar oss idag alltså. Ja, det ser bra ut. Nu börjar med ägget sådär, ja. Fan, varför ska man den här? Man kan styla lite. Vad ska du ha? En snusdosa, tack. Bertil, älskar general. Du är Bertil, jag ska visa dig någonting. Ett roligt trick. Här, ge mig snusdosan. Ja, men tack som fan Bertil. Vet du vad? Jävligt god snus du snusar, Bertil. Vet du vad? Generalen, en av mina favoriter också. Ja, du snusar. Ja. Öppnar man så här. Vet du. Så jag blir lite soft så här. Bertil, tack så mycket för lånet. För att samspela med kunden och att han ska känna sig uppskattad att han faktiskt hade en dosa på sig. Det är lite av en psykologisk serveringsskill jag lärde mig. Och det här, vi ser så här på menu. Eftersom att den här jäveln, den ska lösas upp. Den ska runt och gottas. För i helvete. Är den kul? Helvete. Jävlar. Nu måste den lugnas. Det ska lugna sig först bara lite. Fan! Fan! Det slutar ju inte. Nej. Nej, vi börjar om. Det där funkar inte. Den här har ju lite smärtstillande i. Ja. Det är lite det. Bärs. I Brighton där jag är ifrån. Ja. Så är det faktiskt så att bärs kan uttalas smärtstillande. Alltså, det drar ner på lung, man lugnar ner sig, man är liksom sådär. Så att, det här är liksom en kombination av bärsen får en liten smärtskillan i. Och det här ligger den och gottar sig, ligger och gottar sig där i. Men inte bara det, utan vi ska ju också såklart ha lite av det goda här i. Fan. Ska vi ta lite sån här? Jag tar bara en skvätt så här. En skvätt. Mm. En skvätt som vi tar. Man ska ha lite mer än vad man tror faktiskt, för att det är ändå en vätskedrink. Sådär, sedan. Kompis, kör vi kanten här. Oh, okay. Komma liksom lite runt, för det, annars skulle ligga längst. Exakt. Och sedan, vad har vi kvar att arbeta med? Jo, vi har salt och peppar, tomat och bärs och smärtskillande. Så här, ska vi samtidigt. Tills den smäller av där. Tjena Bertil, jag ser dig där borta fortfarande. Jag är lugn med Birgitta där för i helvete. Och det är That's Red Eye. Yeah, bro. Ja, får jag tacka för dig. Det var bra. Vad tycker du? Ja, men det är bra. Momenten ligger väl lite sisådär. Väl bärs i hela barjäveln nu. Men det är lite Bertil jag älskar sånt. Han älskar sånt. Han gillar en show. Lite tomat. Okay. Tackar för dig. Tack för dig. What's up? Har du sett filmen Cocktail med Tom Cruise? Men det har jag ju faktiskt inte gjort. Det har så inte, det är skitbra. Om du hade sett den så hade du haft men det du kom för då, det är Red Eye. Väldigt känd drink från filmen. Säg inte så, för om du säger att den är känd, då den är känd, känns i filmen. Press liksom. Den är känd i filmen. Ja. Jag kommer inte smaka den. Nej, okej. Jag kommer bara se hur du gör den. Exakt. Och det som finns på bordet. Åh jävlar, det här var ju... Ja. Ja, det som finns på bordet är det du ska använda. Ja. Kom på att läsa det. Den där var lite äcklig. Men det här är din. Det här är din alltså. Exakt. Ja, men ja, direkt så ser man ju att det är ju ett ägg där. Det är det ju. Men jag tror... Vi börjar med ägget sådär. Vi börjar... Smask, sa du. Så slänger vi det där äggskalet. Det ser ut som att det är bara liksom... Ja. Lite juice därefter. Nej. Nej, varför flyter de? Vi kör något sånt. Okay. Sen verkar det som att det är lite...
Lite hetta. Lite hetta det där. Vi kör, ja, alltså, jag gillar ju spicy. Men min flit är sådär osexigt. Det gillar inte jag alls. Alltså din var ju faktiskt väldigt vacker, måste bara påpeka där direkt. Det vet jag väl inte. Försöker jag smöra lite här. Nej! Det här är inget bra boys. Det här är inget bra alls. Det här är inget bra alls. Eller, jag vet inte. Det där ägget kommer lägga sig, hoppas jag. Ja, så gör vi. Lite mer hetta. Lite, en droppe bara. En enkel droppe. Och... Lite pepperoni. Lite pepperoni. Och jag är klar. Du är klar där? Och jag är klar där. Jag måste bara, så jag har fått med allt. Ägget är där. Viktigast av allt, känner jag. Öl är med. Kanske jag haft lite mer, vet du vad? Din är ju faktiskt ganska toppad där, så jag tycker jag kör på lite. Ja, du är klar där, du har fått med allt. Jag är klar. Mina damer och herrar, en, ja. Vad är bättre än så? Red eye. En red eye. Mm. Till dig. Du glömde en ingrediens. Nej, lägg av. Is. Jag är inte klar. Jo, den är serverad. Nej, nej, men kom igen. Vad fan? Om jag sätter den här. Om jag sätter den i glaset. Okej, okay. Ja. Det är över. Det är över för mig. Det är över. Grejen är, man måste tänka taktiskt här. För troligtvis så är det antingen mellan mig eller Dats som kommer dricka den här, tror jag. Och jag tänker så här, vad fan ska jag göra? Jag tar lite så här vatten bara. Gör lite lätt för lite mig själv. Lite sodavatten. Lite sodavatten. Spiller överallt. Tjena, tjena. Ja, men jag tackar för dig då. Oj, vad händer här? Ja. Aspirin, va? Ja, smärtstillande. En drink? Ja. Sjuk huvud eller? Men vi har ju klargjort det. Vi rekommenderar inte att blanda alkohol och medicin. Utan, har du sett filmen Cocktail? Nej. Den spelas då med Tom Cruise. Och då i själva, det är en ganska känd scen därifrån där de gör den här drinken som heter Red Eye. Red Eye. Red Eye. Och då är det att den här gubben använder två aspirintabletter. Så vi efterliknar filmen, men som sagt, vi rekommenderar inte det. All right. Det är det jag ska efterlikna. Exakt. Och det är allt jag har på bordet då. Varför har du lagt skruvasa på sidan? Jag kommer inte smaka. Varför då? Varför? Kingen, vad fan tror du? Vad? Jag har precis sagt att jag inte rekommenderar. Okej, ja, det är ägg i den här jäveln också. Ja, alltså. Jag är häftig. Jag ser bara vilken ordning du lägger i. All right, men jag hörde. Vi kör så här. Vi kör ett helt jävla ägg. Jag skiter i. När jag producerat frigående och du vet, vi tänker på hygienen nu, så tvättar jag tassarna så att säga. Nu tror jag nästan att jag kör i lite Bertil. Oops, nu hamnade ägget. Ja, men det är kvar där nere. Kul att se, kul att höra. Det var lite skum där. Det gillar vi. Så kör vi lite sån här. Just det. Jag vet inte hur du har fått där, så kör vi lite... Lite hetta. Lite hetta. Fortsätter. Och det var inte mycket bärs konungen tog idag, kan jag säga. Vad god när. Så kör vi lite salt. Och lite pepper. Och jag säger... Finito där, kingen. Ja, men så väl. Ja. Okej. Den är inte jättelik din. Nej. Den vart din typ nästan i stilen med Dats där. Kåre vart det jävligt lik din, om jag ska vara ärlig. Men jag måste ändå säga att jag fick till ett rätt skönt fluff där. Som kan ge en väldigt spektakulär. Hur säger man ordet? Spektakulär, va? En väldigt spektus ögonkontakt, för att man dricker med ögat också. Glöm inte bort det, kingen. Ja, synd bara att du gjorde fel. Det första du gör, kingen, när du kommer in, det är att du plockar upp de här. Då. Fan! Jag glömde det. Det var det första du plockade upp de här och du använde inte ens dem. Jag är ute. Snälla. Kom igen, mellan dig och mig. Gå ut. Gå ut. Kasper? Gå ut. Nej, gå ut. Nej, det är för lite. Det är för lite. Nej, det är för lite. Fem kakor. Fem kakor nästa månad. Aldrig i livet. Fem kakor nästa vecka. Fem och fem nästa vecka. Ja. Fem och fem. Bra. Swish. Låt mig lägga in. Ja. Så vet du vad du ska göra. Fem och fem swish, okej? Okay? Skit i hygienen, det har inte hänt där. De har inte sett. Fem och fem. Fem och fem nästa vecka. Fem och fem, bra. Fem och fem. Så köpa på nya skor, tänker jag. Stäng av den där. Ja, grabbar, du är vid den kända drinken från filmen Cocktail, Red Eye. Jag måste, har någon av er sett den? Nej. Jag har aldrig. Nej, inte jag heller. Jag har fattat ingenting att snacka om. Har du sett den? Jag har sett den. Du snackar om någon Tom Cruise. Bro, Tom Cruise gillar liksom. Vem är det? 80 år. Jag skojar. Jag kommer inte smaka den här. Nej. Jag skulle bara se att ni gjorde rätt moment. Vad bra. Och vi kan säga så här dock, att en person är redan ute för han glömde en viss ingrediens. Han heter Cornelis Jonsson. Tackar. Oj. Tack så mycket. Men vet du vad? Jag står för det. Så här, mannen,
kom igen, vem fan har ett pill i en drink? Du tänker på hälsan. Gjorde du med meningen eller bara glömde? Nej, det var liksom så här, jag trodde Kasper hade knaprat i sig 17 piller efter all huvudvärk han har stått igenom. Jag har ju en fråga. Så jag blev liksom så här. Okej. Ja, det är 5 piller som saknas. Ja, men liksom jag tänkte snabbt. Vänta lite nu. Vad i helvete? Vänta. Du har ju knaprat piller här bak här. Vad fan? Du har ju tagit ut. Nej, jag har inte. Korta. När Kåre var klar så sa han bara, fan det här är nice. Jag är så jävla stolt. Jag bara, synd King, bara att du glömde en grej. Fan, nej. Och så tog jag en tablett och bara, om jag sätter den här ifrån då, då räknas det. Då ställer han sig här bak och han är ju hur sned som helst liksom. Aha. Så drinken stod ju där och tabletten hamnade där. Kanske träffa Daniel som byxor typ. Right. Så det var typ den nivån. Who's the winner chicken dinner? Den som gjorde rätt ordning faktiskt, det var ju då kingen där. Nej, Samuel. Yes! Rätt ordning. Ja, då är det bara av rent intresse. Samuel, grattis för att du gör rätt. Tack som fan. Det är jag och du som står här, men jag vill inte säga bara av rent intresse för min framtida bartenderkurs liksom. Mm. Vad gjorde jag i fel ordning? Alltså själva ordningen är att du ska inte lägga ägget först, ägget ska ner sist. Va? Alltså själva ordningen är att det är... Aldrig att Samuel gjorde det. Jo, alltså själva ordningen är att det är öl, och sen så är det tomatjuice, sen så är det tabasco, 2 tabletter aspirin, och sen så är det salt och peppar, och sen sist kom ägget. Jag ska vara ärlig, jag gjorde inte exakt så, allt så där i den ordningen, men... Nej, men så är rätta ordningen. Ja. Alltså, och han var ju närmst i den ordningen. Okej. Han la i det sist ägget. Ja. Ja, det är sjukt. Ja. Du ja, det är klart. Ja, först, det ser ju ut så. Ja, jag med. Så, grattis. Tack som fan. Tack som fan. Nej. Okej, men fan vad soft. Du, jag klarar mig ändå helt okej. Ja, det är exakt. Men Kåre, du var ju sämst. 2-1-1. Ja, det är ju en kvar. Nej, det är inte alls. Jo, det är 2-1-1. Jag kom faktiskt på en grej. Så här ser det ut just nu. Jag glömde hälla i någonting i den. Du ska chagga det här jävlar. Va? Du gjorde det? Ja, det gjorde jag. Ja, men då kan du få hälla i något. Ja. Vet du vad grabbar, ni kan få med er hälla i här. Nej. Vet du vad? Jag ska vara jävligt schysst nu och köra is. Ja, bara kyla ner lite. Jag kyler ner han. Kan ta en till isbit här. 2. Sådär. Nej, nu kör vi nästa drink. Fan vad, nu vart jag taggad. Fan vad kul är det alltså. Fiskhatten, kom här. Jag ska bara gratulera dig. Gratulerar. Jag ska bara gratulera att du klarade av den här. Tack så fan. Nej. Den är inte lätt ting. Den är inte rätt. Sen är det 5-5 så. Mm. Ja, bra där. Ut nu, så är det sista. Ja. La cucaracha. Det vi kommer göra då som sista, det är en Lennart. Så då tar vi lite is. Fyller upp den med is sådär. Sen ska vi ha lite lime, så jag tänker färdigpreppa limen. 3 klyftor vill jag ha. Sådär då. Jag är lite fint så. Kör en 6 på den här rackaren. Åh, för fan. Sen så ska vi ha 2 centiliter limejuice. Har vi kvar något av den här? Ja, det har vi. Måste vi spara. Värna om våra produkter. Och så lite 7-up på det. Och så ska vi faktiskt använda oss av en varsked. Och bara röra om lite. För fan, vad litet glas. Satan. Ja. Sådär. Och där har vi en Lennart, mina damer och herrar. Skål på er. Ja, gott som fan. Alltså, gott som fan. That's. Ja. Du kan få smaka eller lukta. Vad har vi fin då? Ja, det är som står på bardisken. En Lennart. Fy fan, vad den var inte otrevlig. Tycker du? Smakar typ päron. Ja, det är Lennart du kommer att göra. Så det är då framför dig, det du behöver använda bara. Ja, men fan vad soft. Men det är bara att köra igång. Det är kul att du är här med mig idag. Man ser på långa vägar att du gillar, man ska ha en bra mängd med lime här. Jag gillar att ha en fin form på limarna. Så vi kör något sådär. Ja. Det är inte bara hur smaklökarna tar smaken, utan ögat skapar en placebosmak i förväg. Jag skulle vilja börja med det här. För det spelar inte stor roll, för vi kommer ändå blanda här. Jag ska ändå ha en del alltså. Sedan ska vi börja med spriten. Vad är det för oss? Det kan. Ja, det luktar gott. Jag vill ändå köra ett ögonmått på det. Ja, det är jävligt trevligt, för det kan bli lite hur som helst. Men vi kör. Så är det lite starkt sådär. Broder! Man ska faktiskt ha ändå upp också. Ta det lugnt med lemonaden. Vi softar galet, vi mår bra till oss här i baren. Vi mår bra till oss här i baren. Får man smaka på sin egna ding? Ja, efter du har serverat den.
Och fy fan, vi jagar kanterna här alltså. Jag gillar det. Tror man inte lite svårt om Kerstin ska ut på dansgolvet sen och dansa? Men det jag lärt mig är att gör kunden nöjd så kommer de tillbaka. Spelar roll om det är sprit eller om det är fucking vatten. De ser att det är mycket vätska. Ja, men när Kerstin kliver ut på dansgolvet och så kommer någon och knuffa in henne. Då är det... Du är bartender. Mm. Du är inte städerska. Den är serverad, kingen. Ja. Alltså? Ja, faktiskt inte. Nej, inte så pjåkig. Nej, tack så mycket. Bra faktiskt. Ja. Fan, vi kör lite pärlan här också. Ja, för fan, för fan. För helvete, din jävla sopa. Nu är det två gånger i rad som du missar ingredienser. Och nu för fan kan en blind katt till och med se vad som ska i. Det som står på barbänken. Det är liksom fyra grejer. Inte svårare än så. Lennart heter drinken. Det är bara att köra igång. Det är bara att köra igång. Du får smaka, du får lukta. Ja, den här är ju... Jag förstår. Jag förstår hur du tänker, jag förstår... Kolla, det är det här man har lärt sig efter flera gånger nu, att Kaspers ögon säger allting. Är du sjuk i huvudet? Kaspers ögon säger allt! Är du sjuk i huvudet? Är jag sjuk? Det är du och Dats som är helt jävla... Mannen, hur fan tänker du? Det är glaskingen, det är inte plast, ner i isen! Vad händer om glaset går sönder? Vad händer om glaset går sönder, kingen? Nu har vi bara börjat om på nytt. Och då står ju 15 arga kunder här och väntar. Den här behöver jag inte, utan vi kör lite så här direkt. Du höftar? Vet du vad, det gör jag inte alls. Det gör jag inte alls. Spiller halva grejen. Hur mycket dunkar i där, ja? Fyra. 4 centiliter kör vi, kingen. Fan, det här är inget bra. Kasper, det här är inget bra. Det här är inget bra, Kasper. Det här är inget bra, Kasper. Jag känner själv. Jag kommer... Nej, vet du vad? Nu ändrar vi attityden här. Nu ändrar vi attityden, för jag ska vinna. Jag ska vinna Söder Edition. Ja, någon jävla gång måste du vinna. Har du vunnit någon gång? Jag tror... Jag har inte förlorat, men jag har aldrig vunnit, liksom. Du har ändå bara levt så här ovanför vattnet. Assa, typ. Det här ser inte bra ut, grabbar. Men vi kör, kör spriten på det här. Men det här kommer inte funka. Det här kommer inte funka. Men nu, let's go. Let's go, bro. Alltså, jag vet om man ska använda den här skeden till någonting, men jag kan inte göra så här, tror jag inte. Det här kommer inte gå. Eller gör det? Eller gör det, Kasper? Eller gör det, Kasper? Vad är det som händer? Det här kanske... Nej. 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 Sen har vi limeklyftan här. Snabb drink. Men nu har jag ju säkert fuckat upp den här också. Så det här blir ju jättekul. Alltså, jag är ju så här lite deppig just nu. För jag känner att vad jag än gör så... Men kingen, alltså vad i... Ska du servera en där, eller? Nej. Alltså, jag vill ju börja om, men... Det är bara servera. Grabbarna grus. Alltså, vad i helvete håller du på med? Nej, jag är redan servet, ja. Men alltså, kingen, vad i helvete håller du på med? Alltså, det är ingen jävla hotshot jag gör. Du ska hålla på och skifta med Sprite. Alltså, vad fan tänker du med? Nej, men det gick bra, tycker jag. Det gick bra att skifta med Sprite. Alltså, tror du att det vart någon jävla skillnad, eller? Tror du att du får någon jävla metallisk jävla doft eller någon jävla smak av det för att du ska stå och skifta, eller vad fan du håller på med? Alltså på riktigt, alltså det är så jävla låg nivå på dig nu, Kåre. Alltså jag fattar inte vad som försiggår. Du missar först på två ingredienser och nu fucking alltså... Jävla sopa! Hej, kingen! Hoppas att den smakar. Ja, det kommer jag säkert göra, men för fan alltså. Ja, tack för mig. Tack, tackar. Samuel, då är vi inne på sista drinken här i Lund. Lennart heter den. Lennart? Lennart. Låter som en södergrabb. Ja, skulle jag väl säga. En riktig södernyckel så att säga. Det är den du har gjort? Exakt, det är bara att smaka. Åh, jävlar vad nice det var. Det du har framför dig, det du behöver använda. Okej, ska jag använda den här? Det du har framför dig, det behöver du använda. Ja, då antar jag till den. Ja, jättebra. Så du bara kör igång. Kör vi igång här då. Tar vi den här då, börjar med den här. Ska vi klyfta lite potäter, höll jag på att säga. Men det ska vi inte göra. Ska vi gå snabbt till baren, kingen? Beställer jag en grogg och inte får den inom 2 minuter, då kommer inte jag betala ett skit för den, kan jag säga. Om jag frågar så här, den du gör nu, hur mycket har du prisat för den? Jag hade prisat en 100 riksdeals, maybe baby. 100 kronor? Ja. Ja, inte mer, inte mindre. Du då? Så vi ska inte ha någon sockerhagen här, tråkigt. Du hade prisat 100 riksdaler? Ja. Ja, schysst att du kastade is på gästerna. Ja, men de kanske var skitvarma eller någonting, vad vet jag. Skulle kyla ner dem för att de var för heta. Kör en 3 på den här jäveln. Känns väl ändå... Ja, spiller vi lite där också. Jag fuckar upp färgen nu, jag vet. Men jag kommer inte... Jag skiter i färgen. Så.
så. Sen kör fortsätter lite när. Jag får ta lite piano med för den här är stark, vet jag. Sprite över hela vägen sådär. Så nu tänker jag. Nej, vet du vad? Jag tror att den här är inte till för att skifta lager med. Den här ska man bara blanda. Det är helt säkert. Sådär och någonting. De andra grabbarna inte gjort. Inte du heller, kingen. Det är ju då att det ska vara snyggt att dricka. Man dricker med ögat också. Så här kan du lära någonting till nästa gång. För om inte jag hade fått det här bladet, hade inte jag betalat en hundring. Kanske en 50-lapp. Och nu när jag ser det, jag är inte klar än. Lite mer sån här King Kong behöver vi. Oopsie, där kommer en lite sån där. Lite mer colors in the drink, så att säga. Varsågod, kingen. Ja. Mm. Ja. Ja, det var lite skillnad, men det var inte... Ja, lite mer limejuice hade du väl behövt. Du drog ju någon jävla såsig skvätt där. Fast vadå? Hur mycket har ni använt? Ni tre innan mig. Ja. Legit, så mycket mer har inte ni använt. Jag använt två cent. Jag tyckte det här var nice. Alltså, ärligt, hade jag fått in den här av med granityren där, jag hade lätt pressat en hundring. Kanske dricksat en 10-spänn. Ja, en 10 kring en guldpeng till kolingen. En guldpeng till kolingen. Exakt. Ja. Nej, men jag tackar för mig, helt ärligt. Ja. Snabbt ska det gå. Jag tackar väl också för dig. Just det, den här grejen luktar ju allt mellan himmel och jord, så att säga. Men vi kör väl lite... Vad häller du ner då? Nu häller jag ner lite. Den här är öppen. Jag har en känsla att någon har hällt i lite. Vet du vad? Vi kör lite lime juice. Sådär. Kan vi ta den här också och gurgla runt lite. Jag gillar fan, det bara ryser i kroppen på mig. Ja, men den här är mycket vätska. Fan, jag tänkte ta ett smakprov, men det vill jag inte göra. Hej på dig! Grabbar, som sagt, vi är på Södersuren, Lennart, det skulle jag väl säga, är väldigt södernamn. Jag har aldrig hört den drinken innan, måste jag säga, den var jävligt trevlig. Mm, vad mysigt. Ja. Men jag kan också säga så här. Fräsch. Inte bara att folk har snålat med alkoholen. Lennart, ni hör ju styrkan i namnet. Det är en jävla redig söderdrink. Jag kan säga att det här, vad fan är det för jävla skrattar? Fan, det är kingen. Så här, om vi kollar på de här, alla hade sin egna skärm lite. Något minuspeng här, det är väl det att han lite överservering. Om Ingmarie går ut på dansgolvet så kommer det vara lätt att hon spelar ut sin grogg som hon kanske betalat 120 kronor för. Korre, det var ju som att se något jävla schimpans i baren liksom, som skulle stå och försöka skifta lagen med Sprite om någon jävla anledning. Skifta Sprite, bror. Det var ju sjukt. Jag säger det. Ja, kingen. Det var ju sjukast jag sett. Slangbälle var det. Samuel, du var slang. Lite fel där på smakerna, skulle jag väl säga. Ja, men alltså, lite mer limejuice så du hade tagit hem den här. Men det är faktiskt det som tar hem den. Nej, ja. Yes! Nej, det skojar. Ah, vad skönt. Tack som fan, grabbar. Kingen. Okej, så nu står det 2-1-2. Mm. Ja. Vet du vad det betyder? Jag behöver ta hem där med min egna drink. Det är det som händer. Om Korre nu vinner den här sista. Ja, då får alla ta en shot var. Okej, då ska alla få ta en shot var av den där. Ja. Oh, men om det bara blir en som får bestraffningen, då är det en hel drink. Ja, det är en drink. Då häller vi upp ett glas. Ja. Alltså, jag ska bara säga det nu. Var beredd att ni kommer få... Ni kommer få mycket att jobba med alltså. Korre, du glömde hälla ner någonting. Så jag tänker att du kan hälla framför alla. Vad väljer du? Okej, Cornelis, han tar någonting. Jag vet inte vad det är för någonting. Ja, men det är lugnt där, ja. Schysst. Okej, nu är det dags för sista drinken, vilket är också drinken som vi kommer att behöva bestämma helt själva hur vi gör. Jävligt intressant. Då ska vi se här. Jag tänker att jag gör en jävligt risky business nu. Någonting jag tycker är gott är när det är lite gräddigt och det är liksom en mjölkdrink. Så vi ska göra oss ett försök på det nu. Jag vet dock inte. Jag tänker att vi kanske jobbar med denna eller att vi jobbar med den här. En tequila rose. Jag får en liten... Åh, helvete vad den luktar gott. Nu fick jag rose i hela näsan här. Så det är någon av dem får vi köra. Och sedan så vill jag att vi kör också vispgrädde. Och Sprite tror jag vi kör på det. Yes, det låter bra. Ta två sådana här. Så här börjar vi lätt, snabbt och lätt. Is som fan. Is. Måttet. Bra. Uff, det luktar gott alltså. Vi kör det här. Vi kör nog fan med en femma av denna. Vänta. Men kör fan, vet du hur många procent oss? Men kör fan med mig en tia av denna. En tolva av denna. Grädde. Tre. Bam. Sockerlag. En två. Sedan, det är dags att jobba ihop den här drinken. Och där.
har vi Kaspers drink alldeles strax här. Ska jag se, vi ska också hälla upp den av trevligt glas tänker jag. Så vi kör nog fan med en sån här jävel. Bara för att jag ska få ett hum om vad det här är, om jag är klar eller inte här. Fort som fan, för nu har vi, det är Kasper är fan mig inte långs till bin på den här gubben. Oh, fy fan vad gott det blev. Okej, okay, då kör vi nog fan med en sån här jävel. Boom, bam, bam. Och där känner jag mig faktiskt ganska nöjd. Personligen hade jag fan velat dricka den här för den smakade fan dunder, men inte idag. Tjena, tjena. Yes, de här, då är det dags för min egna välkända egna drink som jag ska göra nu. Jävligt taggad, jävligt kul ska det bli. Men vet ni vad, jag ska faktiskt köra lite seriösare. Det har varit genom de gångerna som jag har kört nu så har det varit väldigt... Det har varit väldigt lalligt liksom. Och det har varit väldigt så här, oseriöst när vi har hållit på och så här. Nej, men det har inte varit seriöst på riktigt liksom. Jag ska faktiskt köra en liten skön kombo. Ändå lite på känsla, men ändå en seriös drink som jag själv skulle vilja dricka tror jag faktiskt. Så vi kör lite sockerlager. Sen där i så ska vi även ha lite citronjuice. Vi kör på, ja men vi kör på sådär. Och därefter så ska vi ha lite gin i den här faktiskt. Kör vi en tre där. Kanske lite till kan vi ha. Sådär. Vi har ju sådana här testiklar. Ja, men jag slänger ner som en sån här isbit nästan. De här är ju sönderfrusna just nu. Så vi poppar upp den här påsen tänker jag och tar oss en titt här. Det här är så sinnes! Här har vi en testik. Så den här kulan. Wow, vad lätt det var att slicea den här! Vad sjukt! Tre små delar. Det här ger ju... Jag vet inte vad det gör. Det här är bara sjukt kul egentligen. Oh, den är så slime och äcklig. Fan i helvete! Uff. Frågan är, vill man ha mer testikel i den här? Nej. Den ska bara... Ja, testikeln är ju helt borta dig. Den har ju blivit puder. Och till den här vill vi ha ett väldigt stort och fint glas. Som vi ska fylla med lite is. Det här är ju ölglas egentligen, men jag tänker vi kör bara rakt av. Oh, det här. Börjar vi så. Och sen tänker jag, här ska vi toppa. Så där säger jag. En liten gin och öl. Vanligtvis, jag tänker ju direkt liksom, när man är på söder, vad dricker man? Man dricker liksom öl. Och så här är ju gin, öl och lite testikel, helt enkelt. Vi kan ju ta en liten titt här. Alltså den är ju liksom, man kan ju se något, oj, där har vi den. Där har vi en liten klutt där i. Kingen. Där är min drink, damer och herrar. Damer och herrar, jag vet att ni längtar efter mig och jag är här äntligen tillbaka med min egna drink. Vad behöver vi då? Jo, vi börjar med ett glas. Vi kör en sån här whisky-variant här. Jag kommer inte hålla på med några dumheter idag. Skojar bara. Klart du ska ha lite punkkula. Jag såg att Korre skakade sin punkkula. Han ser ut att ha rensat den här, vilket är bra. Nej, men vi kommer köra en sån här gin-variant där. Så vi kör lite gin där. Gin och tonic. Bam, bam, bam. Vi kör lite Ice Ice Baby. Slänger ner det där. Vi kör lite sån här lime-grej där. Det är såklart sådär, ja. Ska vara lite sting i skiten. Och sen kör vi lite Zucker. Sådär, socker är alltid gott. Så blandar vi runt den där. Känner någonstans att vi behöver någonting mer. Lite soda. Den här luktar gott. Det är den här ginger-grejen. Nu kör vi. Vi håller det på en behaglig nivå. Så har vi lite så lime juice, bara för att liksom. Varför inte? Blanda runt den där. Kanske ni undrar, vad ska jag med punkkulorna? Ska jag berätta för er? Nej, men vi håller väl simpelt. Vi plockar upp den här och så... Det var den jag och Joppa använde i videon. Någon sån här variant. Alltså det gäller bara... Jag vill egentligen bara marinera den. Jag vill bara veta att den har varit här inne. Jag tror inte den kommer ge så mycket smak liksom. Den ska inte vara där så. Där, wop, pop, bom, bom. Den har varit nere i drinken och härjat runt några varv där. Så det blir skitbra. Och sen blandar vi väl runt där någonting. Alltså grejen är, jag hoppas att alltså, det ska vara en god drink och han ska bara, shit, den var skitnice. Och sen ska Kasper få se på den här videon sen när den ligger uppe på YouTube att han har fan doppat pungen eller drinken. Damer och herrar, här har ni min drink alldeles strax. Jag ska bara plocka ett litet sugrör. Varsågoda, här har vi den. Hej
Hej och välkomna allesammans till den sista delen av videon. Det här brukar vara det roligaste. Välkommen hit Kasper till våra drinkar. Du har tre drinkar framför dig. Redan ångest. Vill du veta vem som är vems eller vill du ta det efter? Jag säga, vilken ser godast ut först och främst? Ja, det kan vi börja med. Den här ser faktiskt godast ut. Oj, okej. Okay. Mm. Men det är för att den ser fin ut. Ja. Den ser väldigt fin ut. Jag ser ju att det är tequila rose som har använts. Jag skulle nog gissa på att det där är det. Ja, kanske. Eller nej. Okej, men jag skulle nog säga att det är det. Samuel, för att det var han som öppnade upp tequila rose flaskan först och det här är korre. Jag antar att jag har fel. Du har ett rätt. Du har ett rätt. Och det är att det där är korres. Ja. Och det här är det. Ja. Ja, exakt. Så där är min. Men då sätter vi igång med det här kalaset. Ja, så jag vet hur det här brukar gå till. Så jag har redan tagit fram soptunnan här. Fuck! Alltså, nej. Jag ska vara helt ärlig med dig. Två av de här behöver du inte vara rädd för. Nej. En var det bara lite. Ja, en borde inte livrädd men lite rädd. Och du gillar du att kolla på mig direkt. Och det är ärligt. Nu är vi ärliga, här. Nej, men faktiskt. Jag kan säga att två har faktiskt försökt. Ja, men någon har ju whippat upp någon jävla testikel här alltså. Nej, alltså jag ska veta, jag är jävligt nöjd med min drink. Det här är alltså. Ärlig. Ja, det är det faktiskt. Alltså det är säkert Samuel som har varit en riktig fitta. Mellan dig och mig. Du kan njuta av den här drinken. Jag vill fan dricka den här drinken efter dig. Ja. Jag tar fan en sipp. Nej, men det här... vad gör du? Nej, men det blir spännande. Det luktar gott. Det luktar ju gott. What the fuck? Bete dig aldrig. Nej. Nej, den är skitgod. Alltså, All den tycker jag är äcklig. Men den var stark. Då alla grabbar smakar. Jag är skitnöjd med den. Den var stark. Då har den sån här pärlikör. Jo, det måste du ha. Nej. Den var faktiskt god. Den var god. Är det glass? Alltså, det luktar konstigt. Fan garvar åt. Jag lade ner kärlek i den här drinken. Det smakar typ bara lime. Jag såg faktiskt inte dig göra den drinken. Men bara lime? Det smakar typ bara lime. Ja, vad har du i drinken? Är det gin i? Alltså det är lite av det som står på bordet så att säga. Ja, men vadå? Okej, det var ändå ajt liksom. Du smakar bara lime, bokstavligen. Inga alkohol? Nej, det smakar bara lime. Okej. Okay. Ja, det var så här, ja. Ja, nu har vi den välkända surstrumpan här som glider in. Kingen. Fast jag har försökt lite grann för den här. Du vet hur tidigare har det liksom varit lalligt liksom. Men jag försökte lite. Varför ser det ut som att man har kamat i den? Kamat i den? Ja. Men det där är ju ölskummet, eller vadå? Det är inte ölskummet. Nej, men det är väl en isbit. Han har lagt en sats i den här. Nej. Alltså, ursäkta mig. En sats. Den kanske var god. Han gurglar runt den i munnen. Alltså, jag sökte YouTube beer cocktails liksom, bror. Jag vet inte. Snälla. Alltså, jag vet att det är någon som har gjort något riktigt äckligt med någon drink här. Ja, nu har ju du druckit alla tre här. Det är lite kul faktiskt. Okej, men Kasper, nu har du druckit alla tre. Väldigt litet smakprov, tråkigt. Men, vilken var bäst av de här tre? För det här får vi poäng för, det är ju viktigt. Ja, det är det som vinner där. Yes! Nej. Tack så fan. Bror, jag ska vara helt ärlig. Min drink blev faktiskt jävligt. Det smakar typ glass. Det smakar glass. Ja, jävla GBG klev in första tävlingen. Och det händer. Provanställning. Kan man göra hela jävla tävlingen. Det är fan sjukt. Tack så mycket. Tack så mycket. Ett tacktal. Nej, det är ju Kasper faktiskt som har lärt mig bara. På alla krök. Alla gånger han har bjudit över brudar till förkrökarna. Han bara, bror, vi måste visa framfötterna när vi drinkarna. Så jag bara, okej, vi försöker. Han har ändå gjort sin grej på förkröken. Vad tyckte du om motståndet? 08-erna? Jag ska vara helt ärlig. Ja, det var fan. De har gjort det här i 4 avsnitt innan mig. Och här står jag, glider in på ett jävla bananskal. Kammar jag hem vinsten? Nej, jag tackar. Tack så fan, boys. Tack så mycket. Bra liv. Men nu kommer det roliga här. Vem är personen som kommer få gurgla i sig det goa? Men det är ju jag. Det är ju Cornelis. Det är ju han har 2,1. Det är Corre. Ja, men fram med kannan då för fan. Tack, du, drick den här häxblandningen och njut Cornelis. Det är alltså, bara så. Alltså för fan vad det är. Hela ska ju ner. Du har en vask här. Alltså, det luktar ju liksom bara den här. Stå nära vasken. Vänta Corre. Ja, tack. Nej, men fan, bror. Bror, på riktigt. Nej, det här alltså, är så jävla onajs så det inte finns. Om du bara alltså. Visste vad jag har hällt ner. Jag kan hålla här till det. Nej, men hit den. Alltså, tack gud att jag är den enda. Alltså, att jag inte behöver må dåligt. Ja, i alla fall. Jag drack inte till sickel, Kasper, Unja. Jag visste att jag gjorde det. Ja, och det var grattis. Korrekt, eller hur? God jul. Jag visste det. Ja. Du är seriös med att jag drack till sickel. Åh, chill. Hela skrivet. Den här smakade blomma som fan alltså. Det är det enda det smakar. Ja, det smakar blomma i käften. Hela skrivet, kingen. Det är bara att köra. Ett svep.
Ett svep. Oj. Och nej. Det är lugnt. Men vänta, kan du berätta Kasper, vad har du hällt i då? Det har jag hällt i. Har du tillsiktat den? Nej. Yes sir, det var det enda jag var onöjd över. Det jag hällt i det är... Oh, blomma som fan. Ja, någon har hällt i blomma. Jag har hällt i blomma och sen såg jag där säljer blomma och jobba. Oh, fy fan. Det var det enda smaken. Det är det enda smaken. Den här burken var så tom nästan. Sen har jag körde lite salt och peppar för att krydda till det lite. Och sen har jag hällt in något mer. Åh, jag mår bajs nu. Nu mår jag skit. Nu mår jag dåligt. Det känns i magen. Fy fan vad det där smakar äckligt. Vadå, vänta, såg du till stickel och bara doppade? Ja, men han shakade sin. Han kuttade ner den i shaken och körde. Det var det sjukaste jag sett alltså. Nej. Då hade du gömt den där inne såg jag. Jag fick ju leta efter den här, du vet, han visste att det var mer pung. Den här idioten, han bara, ta kylväskan och packa upp allt. Så ser jag bara till en grå jävla påse. Och jag bara, vad fan är den här? Öppna upp och bara ser. Alltså, grova jävla bollar, alltså, riktiga jävla... Hon sa gömt alltså, i rummet massiva, där inne. Massiva punkkuller. Och jag kollar upp, och jag kollar på Samuel och han bara, han hittar guldgruvan. Och jag bara, så jag tog den där jäveln och försökte gömma den så att ingen skulle hitta skiten. Det tog lite tid innan jag hittade den, men till slut, jag bara, yes, jag hittar den, nu jävlar kör vi. Gott folk, tusen tack för att ni kollade hela vägen hit. Vi hade fan svinkel då. Det var roligt där. Det var kul, jävligt kul. Och tack så fan för att jag fick komma första gången. Tack för att du kom. Tack för att du kom. Tack så fan. Ja, men det är kul med Göteborg. Och hela fadrunan liksom. Så återigen, glöm inte att tumma upp det här klippet och subscribe om ni är nya och kommentera vad vi borde göra nästa gång, vilket ställe kanske vi borde vara på och så vidare. Kanske lite roliga drinkar ni kan tipsa om som vi borde göra. Det kan vara en rolig grej. Ja, jag börjar fan få slut på idéer alltså. Ja, så men... kommentera gärna vad ni vill nya se. Nya teman är viktigt. Ja. Nya teman, nya drinkar, editions liksom. Alltså, ja, men jag är jävligt sugen på slisk edition. Slisk är det nästa, tycker jag. Ja, det kanske är. Det kanske är. 10 000 likes. Ja, vi säger 10k likes så 10K. Kommer det komma till episod helt enkelt. Och vi lovar att det inte kommer ta ett år tills nästa. Ha det bra allesammans. Ta hand om er. Tjena.